Evangeliet enlig Johannes. Viden tiden gick Jesus till Olivberget. Tidigt på morgonen var han tillbaka i templet. All folket samlades kring honom, och han satte sig ner och undervisade. De skriftlärda och fariserna kom då dit med en kvinna som hade ertappats med äktenskapsbrott. De ställde henne framför honom och sade: Mästaren, den här kvinnan togs på bar gärning när hon begick äktenskapsbrott. I lagen föreskriver Mose att sådana kvinnor ska stämmas. Vad säger du? Detta sade de för att sätta honom på prov och få något att anklaga honom för. Men Jesus böjde sig ner och ritade på marken med fingret. När de visades med sin fråga, såg han upp och sade: Dem av er som är fri från synd skall kasta först stenen på henne. Och han böjde sig ner igen och ritade på marken. När de hörde hans svar gick de därifrån en efter en, de äldste först. Och han blev ensam kvar med kvinnan framför sig. Jesus såg upp och sade till henne: Kvinna, vad tog de vägen? Var det ingen som dömde dig? Hon svarade: Nej, Herre. Jesus sade: Inte heller jag dömer dig. Gå nu och synda inte mer. Kära bröder och systrar, Jesus har kommit för att frälsa oss, för att rädda oss, för att bota oss, för att ge oss livet. Och i dagens evangelium ser vi Jesus som den gode herden som räddar ett får när hon var mycket nära att dö. Vi ser en kvinna som begick en allvarlig synd, en äktenskapsbrott. Vad säger folket? Han skulle stämmas. Vad säger Jesus? Att det är han som är domare. Vi alla har en tendens att döma de andra synd, att kritisera vad de andra gör eller säger. Men Jesus säger mycket tydligt till oss alla: Döm inte för att inte bli dömda. Den som inte har någon synd, bara Gud, kan då bli domare. I en vanlig domstol får man straff om man känner sig skyldig. Men i Guds domstol får man förlåtelse om man ångrar sig. Och det är just det som händer i bikstolen. Bikt ger oss en stor hopp, eftersom vi alla är syndare och vi alla behöver att Jesus ska förlåta oss. Därför tackar vi att det är Gud som dömer oss, inte andra människor. Men på samma sätt förstår vi att vi kan inte bli domare till våra bröder och systrar. Herren uppmuntrar oss att lämna i Guds händer allt som bekymmer oss, allt som skapar i oss en viss kritisk ande. Herren sa till kvinnan: Jag dömer inte dig heller. Men sa också till henne: Synda inte mer.
θέλω τελσέν, ο φορεσάτσε ατίντε σύνταμερ, μόστε εγώ ηχόπ, ατον βέντασέν, δε νόγο νατούλη, εύτερα φω, θέλω τελσέν, ανάς, καμφίνας, εν πιες ρίσκ, ατ μις βρούκα χάρνας μαμχέρτιχετ, μις βρούκα χάρνας φελότερσε. Η Βαλιεβίκτ τρεφαρδί χάρνας μαμχέρτιχετ, στον τελιασερήν ιός, ο φερβάνδραρ ως, βιφόρ λίβετ τη βάκα, πρώτος τα καγγίλ, φερδετά σακραμέντα.